Hallå där kompisar. Idag har jag med mig två stycken kompisar. Jag vet inte om ni känner igen dem. Nej. Hej på er. Hej. Ja, idag så tänkte jag att vi ska snacka om en grej som jag har fått jättemycket frågor om på kanalen. Och det är helt enkelt hur vi träffades första gången. Mm. Och det var inte på strippklubben som många av er tror. Det är ju ett rykte som har flugit. Jocke skapade ryktet. Ja, nu skapade han det. Nu skapade jag ryktet. Ja. Kommer ni ihåg hur vi träffades? Mm. Nej. Jag kommer ihåg, för jag var arg som en bålgeting den dagen. Oh. För Splay hade ju förstört typ hela produktionen med våra bröllop, minns jag. Och jag kommer ihåg att jag var som ett åskmål när jag kommer upp och träffar er i lobbyn där. Mm. Och Jonna pratade inte alls vad jag minns, utan hon gick och satte sig åt frukost. Mitt första intryck var ju inte så här: oj vilka glada rackare vi har att göra med här, kan jag ju säga. Vi hade alltså åkt upp till ett hotell som var, det var ganska långt ifrån Stockholm, minns jag. Mm. Mm. Och det var så här, det var jättekonstigt hotell, det var jätteläskigt, det var så här spa-hotell fast på ett konstigt sätt, jag vet inte vad det var. Är du säker på att det ens var ett spa-hotell där? Jag vet inte, men det var konstigt i alla fall. Och vi hade inte fått sova någonting typ den dagen. Och sen bara, nu ska ni upp, rise and shine, nu ska vi spela in, vi ska det där och hit och dit. Och sen... Aj, jag var ju vansinnig, för de hade lovat mig biljetter till flyget. Ja. Och istället bokat sämsta tänkbara för att spara in pengarna. Så jag kommer ihåg att jag typ bara hälsade på er. Tja! Och sen... Om vi backar tillbaka bandet ännu mera. Min historia börjar ju när jag var och spelade in en annan produktion. Och jag fick ett samtal från produktionsbolaget och bara... Hejsan, vi tänkte höra ifall du skulle vilja göra ett projekt. Så här. Och ni ska i sådana fall då filma med Jocke och Jonna. Och då svarar jag ju, yes, det vill jag. Nej. Nej. Det var nog inte. Hur var det? Men det började ju med så här, grejen är, jag hade ingen koll egentligen på, jag visste så här, jag hade hört talas om Jocke och Jonna och jag visste att ni höll på med YouTube. Men jag hade typ inte sett något klipp ifrån er. Överhuvudtaget. Jag hade sett ett prank. Jag hade sett pranket, ambulanspranket. Ja. Det är bra grejer. Så det var den enda bilden jag typ hade ifrån er. Och jag tänkte så här, ah, men okej, men filma typ bara filma dem hela dagarna så här. Det lät inte så jätteroligt. Så att jag tackade först nej. Va? Faktiskt. Jag går. Ja. Okay. Så att, ja, nej, men så att jag hade sagt nej, för jag hade också så otroligt mycket att göra. Så jag bara, nej men jag kommer inte kunna så här. Sen så kom ju de lite så här bara, ja men det är en resa till Japan också. Ni ska åka iväg, på en resa till Japan. Då. Okej, så det var inte vi som gjorde att du tackade ja, utan det var resan till Japan. Mm. Det var Japanresan som stod där och hägrade. Så tänkte jag så här, då sa jag bara, ja men okej, okay, jag kan göra Japanresan. Den kan jag hänga med på. Men jag vill inte filma dem något mer. Men sen vill jag hem. Jag vill bara dra därifrån sen. Okay. Så att, men känner du obekväm där vid hotellet i och med att vi var så korta båda två, i och med att vi inte hade sovit och var jättearga? Alltså vi var ju så sura och jag hade aldrig flugit i hela mitt liv. Nej, så ni var nervösa. Ja, så jag var jättenervös. Och sen så jag spelade in och de bara hit och dit och där och där. Och ett nytt team och allting var ju bara kaos. Alltså det liksom, nej, upp. Ja. Men jag kommer inte ihåg er som så sura faktiskt. Jag tänkte typ så här bara att ja, men ni var typ morgontrötta. Ja, men då kanske vi är i vanliga fall väldigt glada då. För ja, vi var supersura. Mm. Och där sitter jag och äter. Och Jocke ska äta, men han får ta ett samtal liksom och går ut ur själva köket eller så där man sitter och äter. Och sen kommer ni in där och jag är så obekväm för att jag gillar liksom inte att träffa nya personer utan Jocke typ. Jag är väldigt så här blyg av mig. Och jag glömmer bort namn hela tiden. Så jag var så virrig liksom. Och Jocke kommer aldrig. Och jag sitter där och bara... Ja. Och ni bara sitter där också och bara... Okej, nej men om vi ska äta lite frukost också då. Typ. Ja. Och jag bara... Alltså fan typ. Det kanske var det. För jag var ju så jäkla hungrig. Ja. För att vi hade ju så här landat. Du är alltid hungrig. Jag är alltid hungrig, typiskt. Ja. För vi hade ju precis landat. Jag hade varit gjort en annan produktion. Ja, den här när de ringde upp mig där då. Några dagar innan. Så vi kom ju... Dagen innan hade vi landat från Karibien. Från en annan produktion. Så jag, nej, jag var, det, ja, jag var supertrött och ashungrig. Så jag köpte den här frukosten. Om det kostade 79
9 spänn och så tog jag 2 stycken pannkakor. Exakt. Det var typ de dyraste pannkakorna jag någonsin ätit. Jag minns faktiskt att du åt just pannkakor. Ja. Du bara, åh, pannkakor. Ja, jag minns alltså. Men sen märkte jag att du var väldigt snäll, för jag var extremt flygrädd. Mm. Och du pratade med mig väldigt lugnt så här om flyget liksom. Mm. Så där kommer jag ihåg. Ja. Och sen vet du, ja men jag finns på flyget om det är någonting, kommer jag ihåg att du sa. Mm. Men sen somnade du innan planet hade startat. Ja. Och vaknade typ 8 timmar senare kanske, när det var världens turbulens. Ja, ja. Alltså du åt inte ens typ på planet, eller hur? Nej, jag sov ju redan alltid. Jag bara... Ja, för jag minns att du vaknade en gång. Jocke låg i business class alltså, så det här är första gången jag flyger och jag sitter där helt själv. På liksom en rad där det är 5 stolar och alla de stolarna är tomma, så jag sitter verkligen helt själv för att ni satt någon annanstans. Ja, helt. Jag vet inte vad de hade gjort så med jag biljetterna. Jag låg ju där, nej men jag låg ju där på de där 5 sätena liksom. Och var typ så här. Och typ, alltså hade typ lite panik, men det var ändå ganska lugnt. Och sen skulle du på toa eller någonting, så du bara går förbi så bara, ja, vad turbulens nyss, undrar hur Jocke mår. Och sen bara fortsatte det gå. jag låg ju likblek där, för Ryler sagt till mig, men alltså så här kraftig turbulens, det händer typ aldrig. Nej. Och det, alltså, det kändes som att någon skakade runt det där flygplanet, så jag vet inte vad, alltså, jag höll på att kräkas där jag låg. Det var jättemycket turbulens på just den flygningen faktiskt. Det var faktiskt. Och jag hade ju ingen där jag låg jag kunde prata med ens. Nej. Och ingen fick ju gå fram till mig heller, man fick inte gå in där. Nej. Du fick ju komma till oss, men vi fick inte komma till dig. Ja, superuppdelat verkligen. Mm. Där. Just det, jag kommer ihåg sen också, precis när vi hade landat där, att det var så kul att resa, för att det var bara jag och ljudtekniken som typ hade varit utomlands mycket. Så både den här inslagsproducenten och Jocke och Jonna, ingen av er hade ju såhär jättebra såhär utlandskoll. Vilket jag tyckte var kul, för så det var liksom som att vara lite på en dagisresa. Man var tvungen att kolla hela tiden så att alla var med liksom, såhär, är alla med här nu? Alltså det var ju verkligen min första resa. Det var, jag fattade ju ingenting. Och så kom vi in där och då tänkte jag, men gud vad fint det kommer bli att bo i Tokyo liksom, där man alltid velat vara. De hade bokat hotell i den farligaste delen i hela Tokyo. Den enda delen där det fanns maffia och yakuza. Och yakuzan då höll till 1,5 gata upp från hotellet vi bodde på. Så den första kvällen när vi gav oss ut och skulle kolla lite, så kommer vi in på en gata där det står tatuerade japaner med solglasögon och ser livsfarliga ut. Och vi bara... Man kan ju säga det om man ska vara, det var ju inte kanske det finaste området i Tokyo, om man ska säga det på det sättet. Sådär. Men det var ju väldigt, det var ju väldigt intressant. Alltså, det var häftigt med all ljus. Mm. Det var väldigt mycket ljus var det. Alltså det luktade ju så illa där också. Ja. Alltså vi bodde i en fritös. Ja. Ja, det luktade frityr. Varför luktade det frityr överallt? Ja. Det var ju så här, det var ju verkligen det första mötet så här. Mm. Men sen tyckte jag att det var ju jäkligt kul. Det dröjde ju inte lång tid innan man började gilla er. Mycket. Alltså så här. Redan direkt när vi hade kommit till Japan, för den här morgontröttheten då som jag tänkte att det var, så här, den försvann ju jättesnabbt. Direkt egentligen med att vi kom till flygplatsen, så tyckte jag att ni kändes jätteglada igen. Ja, jag är inte så långsint där, utan jag blir väldigt explosivt sur om man behandlar mig dåligt liksom, men sen lägger det sig väldigt fort. Mm. Nej, men jag tyckte ju direkt att nu fick vi i alla fall en skön kameraman, för vi hade haft väldigt svårt med tidigare kameraman då de hade... Det kändes att de hade tagit in personer som aldrig hade ens filmat. Jag minns ju att Jonna fick ställa in kameran åt en kameraman, och jag har aldrig någonsin varit med om det. Alltså vad ni minns från den här resan tror jag är den här händelsen. Med inslagsproducenten och mig och en prostituerad och en maffia. Just det. Ja. För det var väl med att jag frågade dig vart man kunde eftersöka en skådespelare, va? Mm, som skulle agera städerska och lura Jonna liksom att hon började ta på mig. Mm. Ja, alltså jag tyckte jag liksom förklarade ganska bra vad som skulle göra. Så jag fick yes, of course, som ville ha en bild på mig. Jag tänkte, absolut. Och sen dyker hon upp där nere, kan inte ett ord engelska. Hon vet inte alls att vi ska filma, utan hon tror att vi ska ligga 100%. Mm. Och jag står där och knappt kan andas. Hon börjar bli mer irriterad och irriterad. Och du ligger och sover där uppe. Ja, jag missade det här helt. Ja, men efter den här händelsen, då blev ju så här, alla blev ju som lite galna. Eller framförallt typ Jocke och inslagsproducenten. Så här, verkligen så här, superduper paranoida. Att bakom varje hörn så var maffian där och bara skulle hugga dem liksom direkt. Så. De vågade liksom inte ens gå ut och äta. Nej, det är ut mig liksom. Ja, jag fick ett samtal från inslagsproducenten som bara, du, Riley,
det är så, kan du komma ner och hjälpa mig? De är efter mig liksom. För han var helt säker på att maffian var där. Med en annan frisyr och kläder. Ja, men så han stod där liksom asdold. Och typ såg ut som att de var typ på en smekmånad eller något liknande. Nej. Och han trodde att det var yakuzan. Alltså gud, jag orkar inte. Det var inte så jag framställde, eller så här, såg framför mig hur maffian såg ut. Spökhuset, det var ju också, det var ju en tillfälle då vi kom väldigt fysiskt nära varandra. I alla fall du och jag. Ja, vi kom nära varandra. Väldigt, väldigt nära. Jag var till och med en del av ditt ben ett tag. Ja, det var nästan som vi var sammankopplade. Ja, men det var ju, vi skulle ju göra den här, gå in i det här spökhuset som typ var ett spökhus som på Gröna Lund liksom. Mm. Alltså så här, som ett sånt spökhus. Ja, man trodde ju att det inte var värre än så. Nej. Det här var läskigt. Alltså läskigt. Alltså sjukt läskigt. Det var sinnessjukt. Det var inte friskt. Nej. Man utsätter inte människor för det här. Alltså. Nej. Det började med, vi började gå och det började redan från början var det ju läskigt liksom. Och det var då jag, Jocke och Jonna som skulle gå den här själv. Och sen så filmade jag med night vision kamera liksom. Och så skulle vi försöka ta oss igenom den här. Så det dröjde inte många meter innan Jonna bröt ihop. Alltså jag kunde inte andas. Nej, och jag fick panik för dig. Ja. För jag kunde inte visa mig rädd för dig, för då skulle det bli ännu värre. Så jag fick någonstans, fast jag höll på att pissa på mig, agera liksom. Cool. Som den orädda. Jag hörde något komma emot mig, jag såg som ett sken liksom. Och jag blundade ju och höll för öronen. Mm. För att jag var så rädd. Och Jocke bara, okej, men vi tar oss bara igenom den här så har vi det gjort. Mm. Men alltså, jag kunde inte titta och jag kunde inte lyssna liksom. Det sjukaste av allt var så här. Jag filmade på dig som satt där nere. Och sen skulle jag filma upp och filma Jocke. Då såg inte jag Jocke där. Och helt plötsligt kände jag att någonting tar tag i mina ben. Och första känslan jag får, då får jag ju panik. Vad fan händer? Nu är de verkligen på. Och så filmar jag ner. Och så är det liksom Jocke som sitter där och kramar om fysiskt, håller i mina ben så här. Det var jätteroligt. Jag var ju rädd för Jonnas psyke. Jag tänkte, nu kommer vi få lägga in henne på psyket efter det här. Alltså, nu de här japanerna fattar ju inte då att vi vill avbryta. För de kan ju sagt inte engelska. Så de fortsätter ju. Och det bara händer mer, ja. Och det bara, alltså. Jag vill aldrig uppleva den där känslan igen alltså. Jag känner ju rent spontant så här att jag skulle ju vilja göra det igen. Ja, man nu faktiskt. Men ja, nu har ju vi varit på lite spökjakter och sånt där och byggt upp psyket lite. Ja. Men det jag kom, det är så här, i efterhand så kommer jag ju bara ihåg för fan vad kul det var. Ja, alltså, nu i efterhand. Ja, verkligen. Sen Japan-resan så har vi verkligen bara krävt Riley att filma allting. Det var verkligen sen efter det. Alltså, du har fastnat. Men du är ju den enda jag har jobbat ihop med som har samma driv som mig och Jonna. Att man gör inte bara saker halvdant. Till exempel ska vi filma någonting, då försöker du och jag och Jonna alltid tänka nytänka. Nu kan vi göra det här snyggare än de som har gjort det innan. Men vi har ju båda tänkt så här. Hellre att vi liksom jobbar till 4 på natten och vi är svinnöjda med det vi har gjort. Ja. Än att vi typ så här slutar 12. Och vi inte är svinnöjda. Exakt. Liksom sådär. Smärta är tillfälligt, konst är för evigt. Jocke 2K17 eller vad säger man? Ja, men det är fast sant alltså. Det är sjukt att Riley gillar godis lika mycket som Jonna. Men jag gillar inte godis så mycket. Men däremot äter Riley och jag alltid samma mat. Alltid. Det är verkligen alltid. Alltid samma mat. Du är som en del av mig, Jocke. Fast hjärt liksom. Och lite Batman. Batman. Ja, ni tittare som är kvar, tack för att ni fortfarande är kvar på det här klippet alltså. Men det är mycket minnen. Ja. Och det sjuka är, det är ju så jäkla, alltså så här, det där var första veckan vi träffades. Exakt. Nu har vi känt varandra i ett år bara, men det känns som att vi har känt varandra mycket längre än ett år. Det känns som att vi har umgåtts i 5 år eller någonting. Verkligen. Vi har hunnit med så sjukt mycket på det här året att skapa. Alltså jättemycket. En hel serie med spökjakter på 6 avsnitt. Ja. 2 musikvideos. Ja, det var helt enkelt storytimen om hur vi träffades. Om det var så att ni gillade klippet, då vet ni att ni jättegärna får... tumme upp. Och ni får också jättegärna... Kommentera, exakt. Och så får ni se till att... prenumerera. Det vore fett i alla fall om ni vill göra det. Det var en annorlunda storytime. Det är inte som jag brukar göra mina storytime. Du är grym på YouTube faktiskt. Det måste jag säga till dina tittare. Väldigt snabblärd. Ja,
Din första storytime är fortfarande en av de bästa storytimes jag sett. Tack så mycket. Det gör mig väldigt glad. Ja, tack så mycket för att ni tittat och ha det bäst. Hej då!